Hallå, hallå! Leclerus här. Och välkomna till ett nytt avsnitt av Online Minecraft på Lekani. Och jag vet inte om ni kan höra mig så bra just nu. Det låter väldigt mycket här. Men som ni ser så är jag i en spawnproof perimeter typ. Inte en full perimeter, men bara som är lite spawnproof, en liten bit. Vad anledningen till det? Det är för att jag är i en ny häxfarm. Och de här minecartsen som ligger här för Entity Cramming, de låter lite grann. Här kan ni också se hur Entity Crammingen funkar. Men man kan också då med looting döda dem, så får man lite mer goda grejer att jobba med. Men vi kan hoppa ner här och kika lite mer på hur det ser ut. Så jag har tömt en del vatten, vilket jag efter ett tag insåg var helt värdelös egentligen. För mobs kan ju ändå inte spåna i vatten. Jag antar att Drowned kan spåna i vatten, men det är inte ett så stort problem. Så den här typen av spawnproofing var ju typ att först göra det icke-spawnproof och sen behöva göra det spawnproof igen. men ja, så jag har gjort det i alla fall. Den här utringningen här och en stor del av all vattentömning gjorde jag för många, många år sedan. Och sen har jag bara låtit det här projektet vara ogjort under lång tid. Men nu fick jag tummen ur och fick till slut till den här då. Här kan vi se när de sticker upp mot en säker död. Och med crafters då. Så vi har den craftern som, ja. Och så har vi en crafter med glowstone. Och så sen hamnar majoriteten av grejerna här nere. Men sån här skit liksom. Man får ju pinnar och spindelögon och sånt där också som jag inte vill ha. Så de bara jag kastar bort i lavan här. Finns ingen idé att ha dem liksom. Men ja, jag vill egentligen bara visa den här. Så nu kan vi egentligen hoppa ur här. Jag har också använt en del av den här redstone jag fått till att göra själva vägen tillbaka här. Så det är väl typ 8 stacks redstone-blocken och så där på den här vägen. Och den här leder då till Fabulania. Så det blir väldigt lätt att ta sig till den här farmen. Och den är också då free to use. Så jag tänker liksom att om folk vill ha redstone på Lekani så ska inte jag vara något hinder för det liksom. Så därför tänker jag att vi gör den free to use. Här är också en väg bort till LDN som jag behöver bygga klart någon gång. Men när vi ändå är här så kan vi gå in på vad jag tänkte göra i det här avsnittet. Ni kan se den här portalen, eller porten kanske man ska säga. Och vägen är ombyggd så att gå till det ändå, om inte det var uppenbart. Jag gillar verkligen den här porten. Jag blev väldigt nöjd med hur den såg ut. Det är väldigt så här endkänsla. Och även railroaden här är ganska god. Tidigare var det ju typ bara sån här sten liksom. Så att den är lite mera endtemad nu är nice. Och de här tinted glass gjorde sig väldigt bra här. För de är så här lite ändiga. De är mer änd än vad jag tycker typ lila glas är. För de här ser mörka ut liksom. Ja, jag gillar dem i alla fall. Men då tänkte jag att vi skulle göra en snygg entré på andra sidan den här portalen. För så som det ser ut just nu, inte särskilt snyggt va? Och så här har det sett ut under väldigt lång tid. Det här portalrummet. Och på grund av hur tråkigt detta ser ut så hade vi en incident för ett par veckor sedan där en spelare trodde att detta var helt fine att griefa liksom och bygga om. Så han byggde om hela detta rummet, tog bort de här blocken genom att odla svampar och försökte göra en sand duper. Men sand dupers funkar inte på Lekani. Och dessutom att förstöra såna här icke-förstörbara block, det var jag inte jätteglad i. Så jag rollbackade servern helt enkelt.
och ansåg att det där var griefing. Men det han hade rätt i är ju att det här ser inte mycket ut för världen. Du har några creeper-huvuden som inte ens är rätt mobb för det här rummet. Det borde ju vara enderman-huvuden om något, liksom. Så jag tänker att vi ska bygga om den här. Ja. Och då gjorde jag så att jag frågade ChatGPT som kan generera bilder om den kunde ta fram en cool design för en Minecraft-portal. Och den gav mig det här. Och alltså man ser ju direkt att det här kommer inte gå att bygga i Minecraft. Den har vinklar som inte är, liksom följer 90 grader kör ut nätet. Den har en rund grej i toppen. Den har en rund grej här. Det finns några block som man inte känner igen vad det skulle kunna vara för någonting. Men principen har den fått riktigt cool, tycker jag. Så den här portalen som är vertikalt stående så här, det kan ju inte vara endportalen. Så jag tänker att det här, vi försöker bygga en netherportal som är vertikalt stående så här. Och så gör vi så att den ser rund ut genom lite stonebricks och liknande. Och så den här portalen som är i mitten av rummet blir då istället endportalen. Och sen har du det här hålet i taket. Och jag tycker det ser ut som att det här hålet ska sträcka sig hela vägen upp till ytan. För det ser ut som att det är dagsljus. Och det är också en jävligt cool idé. Tänk att ha liksom så här dagsljus som lyser ner på portalrummet, liksom. Och så såna här hängande i kedjor. Jag vet inte riktigt vad detta skulle kunna vara, men kanske ametyst, antar jag. Även de här grejerna känns som ametyst, right? Men vi ser att den har några lanternor eller lanterns hängande i kedjor. De här pelarna som går runt portalen, de är fan geniala. Jag fattar inte hur Dali faktiskt klurar ut detta. Men ni ser, för mig är det tydligt att detta ska vara end crystals på stonebricks-pelare, basically. Och det är ju typ en parallell till i end, där du har end crystals på obsidian-pelare i en ringformation. Så jag vet inte om den råkade få till det eller om den faktiskt tänkte att okej, vi kör på pelare för det ska vara pelare i end. Då kan det vara coolt om det är pelare i endrummet också. Men I'm all for that. Och så, ja. Så jag tror ju att man kan försöka bygga någonting som påminner om detta men som ändå följer Minecrafts regler. Liksom att allting får vara vinkelrätt och det här blir ju inte ett runt hål utan det blir snarare som en voxelcirkel. Pixlad cirkel helt enkelt. Men visst ser det coolt ut. Jag vet inte, är detta rosa vattenfall? Eller vad ska det vara? Det kanske man kan göra något coolt av. Sen ser vi lite mossa på marken. Ja, det ser i alla fall kul ut. Så jag tänker att vi försöker göra något sånt här helt enkelt. Och det första vi behöver göra då är väl att typ göra upp den här, det här hålet som ska vara här precis ovanför. Så vi gör väl en sån här liten ring runt omkring här där hålet ska vara. Och så får vi se om det här blir något att hänga i graden. Här. Nej, här är mitten av hålet. Och här var nog där vi byggde ner första gången vi hittade templet, vilket var snart 12 år sedan. Okej, så hur stort ska detta hålet vara då? Om detta är mitten så kan man tänka sig kanske så, 4 block åt varje håll. 1, 2, 3, 4. Right.
Okej, okay. Så nu har jag grävt ett litet hål här. Och jag har ett väldigt fullt inventory, så jag antar att jag borde göra lite kistor att lagra allt det här skiten i så länge. Och de vill vi ju helst inte ska vara i vägen för vad nu rummet kommer vara, så jag antar att vi ställer dem här borta. Aj. Vi tar dem ens tillbaka. Så. Vi borde då gräva ut ett större rum just runt här också, va? Ganska mycket större. Och försöka få det att se ut som att det är lite sprängt just i väggarna. Så här, va? Jag tycker det ser ganska naturligt ut på den här bilden vi har. Som att det är byggt i en gammal grotta typ. Vi borde egentligen fixa fler typ mossy stones liksom. För det här kommer ju vara mycket typ den stilen liksom. Det gamla klassiska... vad fan heter de? Stronghold-themen. Bara ett större rum helt enkelt. Okej, okay, så om vi ska flytta den här portalen då. Så ska vi få den lite högre upp än vad golvet är just nu. Och se till att man är vänd åt rätt håll. Hur ska vi göra det? Jag tror att den här ska vara... Om detta är söderut, är det det? Facing south. Ja. Jag tror att man kommer härifrån. Så vi vill att den ska komma... Man kommer spåna och kolla ut så här. Och då vill man ha lätt att gå i portalen. Så jag tror vi ska göra den här åt det hållet. Och kanske då... 1, 2, 3, 4, 5, 6 block. Och så sen kanske 4 blocks till. 1, 2, 3, 4. Och så 2 block upp kanske. Så typ här då. Där jag gräver ut nu kommer golvet vara i så fall. Golvet på portalen helt enkelt. Men jag behöver en ender chest. För jag behöver byta min pickaxe. Okej. Okay. Får vi hämta en... tändsticka. Nämligen en flinten stil. Det är samma sak, vet ni. Det är sen gammalt. Och fylla igen baksidan här. Så där. Så det där ser ganska bra ut. Detta rummet kommer behöva vara betydligt större, inser jag. Okej, okay. Så nu har jag grävt ut ett lite större hål här, eller ett betydligt större hål. Borde städa rent det lite. Någons hund sitter här, jag vet inte. hoppas att någon känner sig vid hunden, alltså. Man vill liksom inte döda en hund som bara sitter här, men den är också lite i vägen. Så borde vi också... bygga en lite renare toppdel här. Om vi tänker oss typ i sten. Hm.
Är den här inte rund nog kanske? Ska den vara så här nu då? För att vara så runt som möjligt. Då blir det ett lite mindre hål. Men det kanske är så vi måste göra. Jag gillar faktiskt tanken på att ha easy access till portalen här uppifrån också. Det här är inte i närheten av någon stad överhuvudtaget. Men det är ändå ganska nice att säga om man är här och vill ta sig till portalen. Så behöver man inte hitta ett litet hål att krypa ner, utan det är väldigt tydligt vart man kan hoppa för att hoppa ner i portalen. Vi kanske till och med ska göra en liten rand av slabs här, right? Så här tänker jag. Oj, nu trillar jag ner i portalen. Okej. Okay. Så. Nästa grej är att göra någonting lite rundare till den här portalen. Först ska vi ha en gång ner. Som är tre bred ungefär. Känns det som. Oj, jävlar. En zombie. Hoppar han in i portalen? Jag såg inte det. Sen gör vi så. Oj, den här. Ja, men den kan ju egentligen få vara där, right? Det gör inte mig någonting. Är det där runt? Kanske tillräckligt. Ja. Kanske borde lysa upp det istället lite temporärt. Jag tror vi kan behålla de här faktorerna, för det ska faktiskt vara lite så här dunkelt belyst bakom pelarna. För nu kanske nästa grej är att bygga den här ringen runt portalen som består av lite olika block. Så först ser det ut som att det är en vanlig ring av typ stone bricks, men vi kan göra den av stone brick stairs så ser den lite mer skojig ut. Det ska ha liksom en liten edge runt omkring sig. Om jag ser rätt. Så man kan tänka sig så här, va? Sen är det typ obsidian som kommer på nästa grej. Vi kan köra stone bricks hela vägen ut hit egentligen. Och obsidian är någonting jag kommer behöva gå och hämta. Då kan vi också passa på att flytta en portalen på andra sidan. För den kommer vi också behöva flytta. Eller nederportalen menar jag förstås. Ajajaj. För nu. Jag tänker att. Eftersom om vi kollar hit. Så ser vi mot. South. Så jag tänker att vi ställer den i riktningen south. Så man går hit. Och sen när man kommer ut ur portalen. Så är man. I den nya. Hoppas att den här fortfarande länkar, så jag inte satt den på ett helt knäppt sätt. Men om man kollar åt detta hållet nu. Så kommer man perfekt här och kan bara gå rakt ner. Okej, okay, nice. Så då ska vi köra en vända obsidian. Vad som är intressant är att den ska också ha lampor. Jag tror att vi ska köra på sea lanterns. För det är liksom turkosa lampor, right? Så sea lanterns helt enkelt. Ser redan ganska epic ut. Man kan ju tänka sig att det kommer bli riktigt fet när allting är på plats. För vi behöver egentligen bara sätta där, där, där och där. De här kan vara bra att spara för det finns chanser vi behöver. Men då tycker jag att vi dekorerar med såna här då. Och så kanske portalblock, eller vad heter det? Ja, det är ju portalblock, men det är obsidian. Aj, okej. Okay. Här och, ja. Där det ska vara helt enkelt.